Hjärtligt välkomna! Hörrni. Vi ska prata utdelningsaktier. Till min hjälp har jag bjudit in Kristoffer och Karl-Henrik från Aktiespararna. Varför ska man kolla på utdelningsaktier just nu? Är inte vi lite för tidigt? Om vi börjar med dig Karl-Henrik. Varför är utdelningsaktier intressant? Nej, men jag skulle säga, dels i ett börsklimat som är lite skakigt just nu. Det är väl lite mm. rädda för konjunkturen. Det är Många cykliska bolag som har tagit mycket stryk. Då är det klart att då intresset för mer stabila bolag med, med stabil verksamhet ocyklisk verksamhet eh, lockar. helt enkelt med. Ja, kan stå emot lite bättre, kanske? Det är det är man vill. Ja, och de har ju generellt också en starkare mm. balansräkning, vilket man ofta brukar ja. titta på. i lite Och Sen så är vi ju kanske lite före alla andra. För de flesta börjar väl tanka utdelningsaktier kring februari, januari kanske? Precis, och det är egentligen nu man ska ta position inför att hela den här vågen eller köpvågen ska komma. Och vi är inne i en säsongsmässigt ganska stark period på börsen ändå så det skadar inte att titta och blicka ut ja. framåt våren. Så att vi, vi vill förhoppningsvis hitta en portfölj som kan stå emot eh, sämre period lite bättre och framförallt nu då börja invänta den här utdelningssäsongen. Men vad är det man ska kolla på då när man bygger en utdelningsportfölj? Jag skulle vilja peka på att kanske inte fokusera blint på direktavkastningen. Det I finns... procent? I procent, exakt. Det finns ju ofta en anledning kanske att vissa bolag har en väldigt hög direktavkastning. Så att kanske mer då fokusera på att hitta mer bolag som har en stabil utdelningshistorik. Där man kanske kontinuerligt över många år har höjt eller åtminstone behållit sin utdelning. Gärna över en hel konjunkturcykel. Så att man hittar mer välskötta... Men för det jag tänkte på, Direktavkastningslistan, såna dyker ju upp. Mm. Såna kollar man ju på. Och så letar man. Okay, där uppe där kan jag få 7-9 8, 9%. Mm. Det låter ju lockande. Men varför ska man blicka förbi det där? då? Alltså det är ju alltid intressant att ha en sån här lista som en screen, eller ett screeningverktyg. egentligen, Men problemet med de här höga direktavkastningarna är ofta att det är en indikation på att okay, men okej, varför delar bolagen ut så mycket? Mm. De ser kanske inga tillväxtmöjligheter i sin egen rörelse. Varför skulle de återinvestera medel? Nej, men då skiftar de ut överskottslikviditeten till ägarna. Mm. Och det är i sig är ett varningstecken. Liksom, att framtida tillväxt och vinster inte kommer bli så, så stora. I alla fall inte tillväxten. Ja. Så det ska man ha i bakhuvudet. Att... Det kan vara en fälla. Det kan vara trevlig utdelning i år, kanske nästa år. Men det är inte lönsamt på lång sikt. Exakt. Nej, det är intjäningsförmågan som på något sätt spelar roll. I det, I det långa loppet. Sen, ja, sen finns det självklart undantag också med ja. bolag som har väldigt kapitalsnål affärsmodell som kan dela ut väldigt mycket, ha väldigt hög utdelningsandel och samtidigt växa alltså, som Avanza exempelvis. Men generellt sett så bör man vara lite försiktig med de här väldigt, väldigt höga. Ja, men precis. Ja. Det är generellt ett varningstecken. Man brukar tänka, alltså ha som tumregel att om någonting är uppenbart, då brukar det uppenbart vara fel. Ja. Ha det som, ja. ja, men det är bra. Men om vi ska hoppa in i några aktier då. Avanza, är det ett case att ha som utdelningsaktie? Nej, det skulle jag nog inte säga. Nej. Det är ett intressant tillväxtcase, men jag skulle inte bygga en utdelningsportfölj med ett bolag som Avanza. Slagiga courtage-intäkter och annat. Men man har en väldigt intressant liksom, kostnadsposition, alltså jämfört med storbankerna. Man ja. har en väldigt intressant plattform egentligen som tickar på. Men ja, det är inte riktigt vad jag skulle betrakta som en klassisk utdelningsaktie. Nej. Då kanske mer de här traditionella dagligvarubolagen som ICA, Axfood, Just hög det. förutsägbarhet i intäkter och resultat, starka kassaflöden. Ja, ocyklisk rörelse egentligen. Ja, men, bra. men har vi några bra utdelningsaktier som man bör ha extra uppsikt på nu då inför utdelningssäsongen? Har ni har med er några aktier som eh, ni vill skicka med till tittarna? Ja, nej, men vi kan väl börja med några riktigt trygga ja. favoritutdelningsaktier i Castellum och Huvudstaden. Just det. Fastighetsbolag, hyresmarknaden, kommersiella fastigheter. Framförallt huvudstaden gillar ju vi båda två. Eh, A-lägen både i Stockholm och Göteborg. Eh, väldigt låga vakansgrader. Eh, och jag tror räntekänsligheten i huvudstaden som har ofta blivit ett argument mot fastighetsbolagen nu när vi kanske går in i en räntehöjningscykel så småningom. Att då kanske fastigheten inte blir lika attraktiv. Där har vi ändå en ganska låg räntekänslighet i huvudstaden. Jättestabil utdelningshistorik, ja. ocykliskt. Det tycker jag är intressant. just nu. 20 år, tror jag. Eller kanske mer. Ja, jag tror att både huvudstaden stigande. och Kastellum har 20 år av stigande utdelning. Det antar jag då är ganska viktigt, utdelningshistoriken. Jag själv kollar på det ganska mycket. Mm. Sen bara för att de har delat ut i 20 år och höjt i 20 år är ju aldrig en garanti för framtiden. Men det ger mig ändå en ganska skön trygghet i att okej... Okay, Finns det någon det finns det? ett track record. Exakt. Ja, exakt. Men problemet med fastighetsbolagen är dock att man har ju levt i de bästa av världar liksom med fallande räntenivåer och mm. eh, obefintliga vakanser. Mm. Egentligen. Eh, så i normalt så brukar du det där gå liksom, eh, egentligen tvärtom eller mot varandra. Men, men nu har man ju verkligen haft väldigt, väldigt goda tider. faktiskt. Kanske är ett orosmoment eller någonting att ha koll på då? Stigande räntor, hur de påverkar? Precis, man ska vara medveten om att ja. det är en stor kostnadspost i resultaträkningen. Ja. Ja. Så om räntan stiger upp, då, då kan det kännas. Ja. Som sagt, beståndet är väldigt lågt, lågt belånat i huvudstaden. Ja. Ja, Fastighetsbolag de har ofta en bra plats i utdelningsportföljen. Mm. Mm. Har vi något mer? Vi har spritbolag. Ja. spritbolag. Nu har det det giv... finns alltid <laughs> konstant efterfrågan ah, så att säga. Ja. Exakt, den kanske till och med är kontracyklisk. I sämre tid dricker vi ännu mer men kanske billigare produkter. Ah, okay. Nej, men skämt åsido. Så Ja, det är lite skakigt på börsen just nu och något av det mest stabila det är ju spritbranschen. Ja. Eh, och nu, förut hade vi, var det svårt att få exponering mot den här, den här sektorn. Man kunde köpa Kopparbergs bryggeri eller Karlsberg, mer mot bryggerinäringen. Men det var svårt att få renodlade spritproducenter. Eh, men nu har vi två alternativ egentligen på den nordiska börsen. Då har vi Altia i Finland som äger bland annat Koskenkorva och Glögg och Larsen, och... Eh, vad har vi mer? Explorer Vodka. Eh, ja. Väldigt intressant varumärkesportfölj. Och sen så har vi Arcus i Norge då, som har Lysholms linje Aquavit och väldigt goda positioner på vinmarknaden. Mm. Så det, det är, de bolagen är ganska intressanta. Ja, verkligen. Framförallt ur perspektivet konstant efterfrågan på produkten. Ja. Och kanske till och med då kontracyklisk. Framförallt också förutsägbarheten ja. och kassaflödet. För det är riktiga kassaflödesmaskiner. Samtidigt så kom Arcus med en relativt dålig rapport förra veckan. Eh, lite prispress på liksom, de lägre lågprissegmenten på vodkasidan. Men eh, egentligen så Q4, det är det viktigaste kvartalet för båda bolagen. Ja. Och där är vi ju nu och det kommer se väldigt fint ut. Så ja. där har vi en tvåstegsraket. Dels att vi närmar oss Q4 och utdelningssäsongen. Så spritbolagen är väldigt intressanta just nu. Ja, bra. Har vi någon eh, tredje? Någon bransch om, utöver de här två? Då. Jag kan väl tycka Om vi ska titta lite högre upp på den här direktavkastningslistan ja. så kan jag tycka att bankerna ser lite intressanta ut. Egentligen Den här nordiska banksektorn har ju kommit ner nu främst kanske på grund av den här... Penningtvätt. Penning. Exakt. Ja. Men det är egentligen Danske och till viss mån kanske Nordea som löper risk att åka på riktigt stora böter. Jag skulle säga att exempelvis Swedbank har ganska låg sannolikhet att de åker på någon bot som är av någon större magnitud. Hela sektorn är ju egentligen nere på PE-tal vi inte har sett på, på, mm. på väldigt länge. Eh, ganska långt under 10- och 5 årsnittet både om du tittar pricebook och PE-tal. Eh, så att om du inte tror att vi ska åka på reella kreditförluster, vilket jag inte tror ligger i närtid, givet den låga räntemiljön och ändå mm. en fortsatt god konjunktur och låg arbetslöshet, så tycker jag att en direktavkastning på... 6-7 procent i då framförallt Swedbank som, vi, som är vår favoritsektor. Det ser intressant ut. Mm. Swedbank är väldigt pigg just nu. Väldigt kostnadseffektiv rörelse, växande fondverksamhet, bra provisionsnetto. Man gör det, det mesta är rätt nu. Det är väl exponeringen mm. mot bostadsmarknaden som man kan argumentera för borde ha en riskpremie på sig. Men det beror ju på lite vad vi sitter på också. Mm. Exakt. Men det här blir ju då en, ett, en del som drar upp direktavkastningen lite. Fastighetsbolagen handlas ju till relativt låga. Ja. 3%, 3%. Ja. Ja. Men som sagt, de har inte lika lång historik. Bankerna, utan de är ju väldigt duktiga på att dela ut när de har god lönsamhet och mm. sen få dra åt. Men just nu så ser det ju ganska bra ut. Exakt. Absolut, så det, så det beror lite på tidshorisont. Men där har vi väl en ganska bra utdelningsbas i alla fall. Sen så gör man ju helt rätt i att försöka hitta lite andra enskilda case. Men fastigheter, dryckkonsument och sen så banker. Och nu kollar vi ju, eller så här, Primärt så vill man ju kolla inför den här utdelningssäsongen. Men ett bra medskick är ju då att våga blicka lite längre. Våga kolla lite historik och få med er den här tillväxten. Inte bara stirra blint på direktavkastningen. Precis. Det finns ju bolag som, är liksom, som inte talas om som utdelningsaktier, exempelvis AK, mm. De har en jättefin utdelningshöjningshistorik, men direktavkastningen ligger runt 1,3 det, det är ingen kioskvältare, men om man ska äga den här på tio, tio års sikt liksom, så kommer den att ticka och kanske om tio år så är det hög direktavkastning. Ja. Man får en hög yield-on-cost på sin egna kostnadsbas när, ja. när rörelsen skalar upp. Jättebra. och Det är framförallt en trygghet för mig som investerare att de har lyckats höja det där. Då, då är de ju lönsamma nog, uppenbarligen. Precis. Och de ligger rätt i nischen också med hälsosamma vegetabiliska fetter och annat. Så ja. Det är ett jättespännande och välskött bolag. För det ska man ju också. Kvalitet brukar löna sig på sikt. Liksom. Kvalitetsutdelare ska man satsa på. Det är en fantastisk avslutning. Kvalitet lönar sig på lång sikt. Stort tack för att ni kunde komma och stort tack för att ni kunde dela med er av lite utdelningscase. Tack själv. Kul att vara här. Och, eh, vi skickar med till er lyssnare Få gärna igång kommentarsfältet. Vilka utdelningsaktier börjar du kolla på inför den stundande utdelningssäsongen? Kasta in dem i kommentarsfältet nedan så får vi se till att plocka upp det och få igång diskussionen. Jag tror att vi säger tack för oss och lycka till med utdelningsinvesterarna.